Hej och välkommen till en webbutbildning som i 5 steg gör dig lite miljöklokare. Du får genom denna utbildning både koll på vad världens länder enats om, de problem som finns och hur du och ditt arbete är en del av lösningen. Utbildningen inleds med en introduktion som visar upp andras reflektioner på miljöfrågor, hur man navigerar i utbildningen och vad som är bra att tänka på. Vi har delat upp utbildningen i 5 steg, där steg 1, systemet, lotsar dig genom världens överenskommelser och hur det påverkar dig i ditt arbete. Steg 2, rummet, ger dig kunskap om naturens förutsättningar, gränser och de miljöproblem vi står inför. Steg 3, resan, ger dig insikter om förändringar som skett över tid, positiva såväl som negativa. I praktiken, steg 4, så finns det förslag på små och stora praktiska lösningar som du kan göra hemma såväl som på arbetet. Utbildningen avslutas med ett test på det som du lärt dig under utbildningen. Vi har valt att varva filmer, text och frågor för att göra utbildningen mer interaktiv och levande. Hoppas att du tycker vår utbildning känns inspirerande och lärorik.